här från hönstältet som är en tunnel från hönsen till våra hönsen. Anna Hanspers, P4. Jag står och tittar in här i ett stort tält kan man säga, en liten hangar med plast runt omkring. Och här inne finns det 300 hönor som går uttryckt under tak här och har fotbad om man skulle gå in och ut för att de inte ska få med sig något läskigt fågelinfluensavirus med in till sina kompisar. Och sen om jag vågar båta någonting här bak. Kanske hörs lite. De tror fortfarande att jag är... Är det här där? Ja. Men de är lite människorädda. Eller för främlingar i alla fall. Och det får man väl säga att jag är här då. Vi är i Halland får jag väl säga. Att det är långt ute på landet faktiskt. På Sundhult heter gården. Och här har jag också med mig Hanna Dahlqvist. Hur är det? Hur oroligt är det här med fågelinfluensan att det dyker upp i år igen? Ja, men det är väl alltid, man är ju alltid orolig när det kommer olika sjukdomar. Så att inte, man vill ju inte att ens djur ska bli drabbade. Nej. Men vi har ju våra höns ute på sommaren och då går de ute på åkrarna med en husvagn. Och på vintern så har vi dem här i vår växthustunnel. Så att vi hade dem ju redan inomhus när det här larmet kom. Drog det en djup suck av lättnad då? Ja, det är verkligen. Att det inte blev panikartat att få in dem på något sätt. Utan det vi har gjort är ju då att fixa det här fotbadet. Och det är ju för oss människor då. Att vi inte ska dra in någon skit ifrån vilda fåglar in till de tama hönsen. Mm, såklart. Eller så. För de får ju inte gå ut nu. De ska ju vara inne. Ja. Hur skulle det påverka om ni ändå drabbades? Ja, om man fick in influensa i själva flocken så är det ju väldigt hög dödlighet på fågelinfluensa. Så att det skulle ju, då får du avliva allihopa. Mm. Så att det skulle ju vara, ja, då skulle vi ju inte ha några höns helt enkelt. Nej, då var det slut på det. Ja, det vill man ju inte. Men och så smittar det då från vilda fåglar eventuellt och till tama fåglar. Ja, precis. Och det är ju det som har hänt i bland annat Tyskland, att de har fått spridning både bland tama och vilda fåglar. Mm. De kommer till Danmark nu också. Ja, precis. Det var igår va? Jag vet inte om det har varit tama fåglar där eller om det bara är vilda. Nej, men om man hittar döda fåglar så analyseras de. Ja. Mm. Kommer du ihåg när det dök upp första gången, fågelinfluensan? Jag ska inte säga att jag kommer ihåg det. Jag vet inte vilket år egentligen som det hände. Men man kommer ju ihåg den här oron över och följde rapporteringen att det kom närmare och närmare. Och att det kom. Kan det vara 10 år sedan eller sådär? Ja, det är väl till och med ännu längre. Jag tror det är 14 år sedan. 14 år sedan. Ja. Mm. Och sen de senaste åren har det ju dykt upp på vintrarna. Men inte på somrarna då. Så att det räknar vi ju med. Jag hoppas att den här skyddsnivån som är nu, att det kommer att förändras i vår. Så att våra hönor kan få komma ut på grönbete som de brukar göra då. Mm. För att om det här skulle hålla på länge, det är du lite bekymrad över? För om ni inte kan släppa ut hönsen? Ja, det blir ju lite. Ska man har man grönbetesägg så bygger det lite på att det är grönbete. Mm. Så det är klart att... Det får vi hoppas. Det får vi hoppas. Och vi får hoppas att det går bra för alla dina hönor här inne som sprätter runt här i halmen. Och vi är alltså hemma hos Hanna Dahlqvist här i Sundhult. Blomma. Och så med bruna besök. Och så en liten byta... Vad ska vi säga? Lite accent. Fjädrar. Det finns lite melerade skulle man kunna säga. Ja. De är ju väldigt olika färger. När man börjar titta på dem. Först tror man att de är väl bruna. Men sen ser man ju att allihopa är individer. Vissa är ljusare och vissa är mörkare. Och det följer även färgen på äggen. Jaha. Att de som har mindre pigment i fjädrarna har också mindre pigment på äggen. Vad ser man?
Nu säger du att det här... Ja, de är ju olika utseende. Det kan ju vem som helst se när man tittar lite mer. Det är mer eller mindre vita. Så de är lite så här varmt bruna, ljusbruna. Ja, det finns. Vi har en som är fantastiskt vacker, som är kopparskimrande hela halsen. Nu är det ju några som... De är ju lite rädda för mig och mikrofonerna här, tror jag. Men det verkar som att de lite grann håller på att vänja sig. Mm. Ja, den här rasen är väldigt nyfiken och sällskaplig. Så de vänjer sig väldigt fort. De är duktiga på att upptäcka faror, rovfåglar och så. Då springer de undan. Men människor så är de inte så rädda för. Utan de hoppar gärna upp när du går in till dem, så hoppar de upp på axeln. Och de vill vara med och plocka äggen. Och... Har de olika personligheter också? Jag har ju några här som verkar vara väldigt framåt. Men det kanske är någon annan som inte är lika framåt. Ja, absolut. Vissa kommer direkt och vissa är mera reserverade. Och det ser du även när de går ute på grönbetet. Att en del av dem går ut till änden av hagen. Medan andra håller sig närmare. Har de lite olika uppgifter i flocken också? Så att det är någon som håller lite mer vatten än andra. Någon som styr och ställer lite mer än någon annan. Ja, absolut. De har ju flockbeteende. De har ju rang och just att vissa är mera... Att de, så fort någon upptäcker en skugga på himlen så ropar de ju och varnar de andra. Och det var det jag hörde när jag kom hit. Ja. Det var det någon som ropade... Mip! Och så blev det alldeles tyst. Det lät inte jag som en hön, att de brydde sig inte om hur jag lät. Nej. Är du en riktig hönsmamma? Ja, det är ju lite fascinerande faktiskt, för 1,5 år sedan, då hade jag inte stått här inne ens, tror jag. För jag var livrädd för allt som flaxade. Men sen skaffade vi då höns av någon outgrundlig anledning på sommaren förra året. Framförallt för att vi ville förbättra våra hagmarker och åkrar och få dem att binda mer kol. Och då sa jag, men vad tusan, jag får ju lära mig detta. Ja, det fick du göra. Ja, det är ju rekommendera. En fråga till bara, mamma Dahlqvist. Har du någon favorithöna av de här 300 jättetjusiga damerna? Vi har en väldigt ljus höna som tycker om att hoppa upp på axeln när man ska plocka ägg. Har hon fått namn? Nej, det har hon inte. Nej, du... jag går gränsen. Ja. Alltså, jag har mamma Dahlqvist här från... Hönstältet som är en tunnel av hönsen till våra huvud med den. Anna Hans Pers, heter jag.